Smokar upp i taket igen, eller smokar upp i våning två, Kalle. Våning två var de fortfarande. Ja, så ligger det höger i taken. Fyra stycken kvar fortfarande. Ja, en är downhall. Ja, andra våningen nu. Titta på mig. Oh, snälla, snälla. Så jävla kuk. Fan. Hoppa ut först, vänster. Bakom. Snyggt. Like a boss. Inte många, alltså, det var så typ en tvåmanna och en tremanna eller någonting kvar. Oh, jävlar, weird. Folk, det var som gömde sig där inne. Ja. Ja, nej, för det kom ju den andra